Då börjar jag med en åter en beskrivning helt enkelt av arbetet med kopplat till Haninge Anchors och deras verksamhet och att de har en skuld till kommunen. Och då har jag berättat för er att nästa steg i arbetet var att göra att en person från ekonomiavdelningen besökte föreningen och tog del av deras ekonomiska underlag och årsmöteshandlingar och skulle göra en analys utifrån det besöket och de handlingar han tog del av. Analysen är klar och vi kommer i presidiet tillsammans med mig kommer inom kort att träffa föreningen och diskutera utifrån analysen och se hur man helt enkelt beslutar att göra framöver. Jag kan också berätta, som jag ju har krav på att göra här, att de följer avbetalningsplanen som de har lovat att de ska göra. De betalar den summan per månad som de har sagt. Men det fick ju också konsekvensen då att de inte kan betala sina löpande hallfakturor. Och det var ju precis så de beskrev det. Så att det stämmer helt med det som de sa i början av året. Har ni några frågor om det? Inga poäng. Mm.